Välkommen tillbaka till Dyrs motorskola. Eller motorskola, om man ska ta det på lite mer rikssvenska. Eller om det... Glöm det, lång historia. Idag ska vi titta på verktyg som man behöver för att kunna felsöka sin motor. Och den här skolan handlar ju inte om att bli expert på att felsöka, men den handlar om att förstå varför blir det här felet? Hur fungerar motorn? Och vad kan det resultera i för fel? Låt oss ta ett exempel som jag redan har tagit en gång innan. Man får ett lantarsondsfel på bilen. Är det fel på lantarsonden? Nej, sannolikt inte. Det är exakt samma sak jag har sagt innan. Man har ont i huvudet. Är det fel på huvudet? Ja, kan det vara. Men mest sannolikt är det någonting annat. Man har druckit för lite vatten. Man har sovit för dåligt. Man har ont i nacken. Eller någonting tredje. Ja, det blir ju fjärde i och för sig. Glöm det! Orsaken är inte samma som verkan. Kan man säga så? Orsak och verkan. Det lät fel. Med andra ord, bara för att man har ont i huvudet så behöver man inte ha något fel på huvudet. Utan det kan vara fel någon annanstans som gör att det känns i huvudet. På bilar så är det så att vissa fel, som exempelvis en ABS-sensor, den har till uppgift att skicka upp signalen. Finns jag, finns jag, finns jag, finns jag, finns jag. Ja, det gör du. Okej, okay, fin. Det är ett relativt begränsat område. Men vissa grejer på en bil har många mer. Exempelvis en lantarson kan... Ett fel på en lantarson kan vara beroende på 10 olika grejer. Det är fel på en ABS-sensor kan vara 1, 2, 3 olika fel. Så beroende på vad det är man vill mäta på sin motor så är det olika tillvägagångssätt och olika sätt att mäta det. Och det vi ska gå igenom idag, det är de verktygen som jag, och notera nu, jag är amatör. Jag slutade jobba med bilar för många, många år sedan och gav mig på programmeringssvängen. Sen har jag på senare år kommit tillbaka till bilsvängen och jag jobbar fortfarande med programmering, men jag har börjat liksom ta upp de gamla kunskaperna och lära mig nytt. Så jag har inte alla svar och jag har inte alla rätt heller. Jag har inte ens alla hästar hemma. Har du inte? Vad falskt? Det kunde man ju tro när man är gift med mig, att man liksom känner att den handlar. Ja, det var ju det jag trodde liksom. Hallå, har du gjort mig alla år? Amen. Ja, det har jag gjort bra, tycker jag. Nåväl, jag har här linat upp lite verktyg som jag tycker att man behöver för att kunna felsöka sin bil. Och det finns ju 2 sätt att felsöka. Eller rätt sagt, det finns 3 sätt att reparera en bil. 1, man byter allt. Man tar liksom, åker så, nytt på, lampor så, nytt på. Bum, bum, bum. Så byter man allt. Så man vet man att det här lampan, motorlampan lyser. Jag byter allt som kan trigga motorlampan. Det fungerar ju. Det är ett dyrt sätt att felsöka sin bil. Och det är inte det sättet som vi ska prata om i de här filmerna och i den här serien om motorskolan. Utan nu handlar det om att reda på vad är det som triggar ett givet fel? Och vad kan man göra åt det? Och kan man göra det som lekman, som jag ju är? Yes, det kan man. Men många utav dagens fel på moderna bilar är av det elektriska slaget. Jag skulle nästan säga att alla fel är av det elektriska slaget. Nej, kanske inte alla. Alltså om bromsarna slutar fungera så är det naturligtvis inte elektriskt. Men det mesta andra, det som inte är elektriskt, det som är mekaniskt, det är ju relativt lätt att åtgärda. Men det som är elektriskt är svårare att åtgärda, därför att då måste man veta hur fungerar den här elektroniken och hur fungerar de här prylarna. Så, det finns 2 sätt att felsöka en bil. Det ena är att man använder, och här har jag fått lite prylar från prylteknik.se, Marcus. Och Marcus har haft godheten att skicka mig en dator som är en OBD 24S, eller OBD, vad kallar man så, OBD-mätare. Jag har ju använt min dator tidigare som OBD-mätare och det har funkat hyfsat, men jag blir lite irriterad för live-data blir liksom nästan live, och när man får den typen av information så är det rätt irriterande om den inte är 100% tillförlitlig.
Därför att då kan en viss kurva i live-data betyda någonting helt annat än vad man trodde från början. Så det är rätt så viktigt att när man pratar med sin dator i bilen, att det som man får som svar faktiskt är det som man kan lita på. Och Marcus har skickat mig en felkodsläsare modell Allan. Det här är alltså en riktig, vad heter den? Den heter MX808. Det här är en riktigt våldsam grej. Sån här har jag egentligen. Jag driver min lilla hobbyverksamhet här. Den här är kanske lite overkill för mig egentligen. Jag är sjukt glad för den, kan jag säga. Men det kanske till att ta i lite grann. För att har man en verkstad så behöver man en sån här. Men jag har ju ingen verkstad förutom min egen lilla hobbyverksamhet här. Och bara för den sakens skull så skickade han mig också en annan grunka som heter Carsoft. Och den här heter CR Pro, tror jag den heter. Ja. Och det är också en OBD2 grunka som man kopplar in i bilen. När man ska felsöka en bil så behöver man för enkelhetens skull ha någon form av device som kan läsa ut. Problemet med de här devicerna det är ju billigare device, för man kan köpa sån här i Kina eller på Wish eller någonting sånt för 500 spänn eller någonting annat. Men ska man ha någonting som verkligen håller så måste man faktiskt upp lite grann i pris. Tyvärr är det så. Och det gäller ju inte minst uppdateringar. Att när det kommer nya bilar så här. Att uppdateringarna finns i själva grunkan. Så att när jag kopplar den här till min 2004. Så kommer det ju förmodligen, inte förmodligen. Så finns det ju alla inställningar. Allting som jag kan göra i den bilen. Finns i den här grunkan. Och finns också i den. Men hade jag haft en 2014 så börjar vi liksom, okej, det finns förmodligen den här, för det här är fortfarande ingen billig pryl. Och det finns definitivt i den här. Men kommer vi upp till 2019 och börjar närma oss där, då är det alltså så att då måste man ha en enhet som hela tiden uppdateras. Nya mjukvaruuppdateringar och allt det här. Och det finns i de här enheterna. Så en OBD2-läsare är ett, ja, jag läser så här, men det är nästan ett måste. Därför att annars är det som att leta efter den berömda nålen i den minst lika berömda höstacken. Och det ska vi försöka undvika i den mån det möjligt. De andra tillbehören som jag använder när jag felsöker är av det lite mer timida slaget, eller det billigare slaget. Då så. Nästa grej som också är lite mer kostsam men inte jättedyr. Den här säljer de också på. Jag har pratat med Marcus på Prylteknik om att ta hem såna här. Därför att jag vet, eller jag tycker att det finns en brist på svenska marknaden för såna här. Jag har inte lyckats hitta någon till ett vettigt pris. Så Marcus har tagit hem såna här och lagt dem i lager. Jag har inte köpt den här av honom, för jag köpte den här innan. Och ni vet ju alla att jag har gjort en sån här själv. Men jag har tröttnat på det, för det betyder att varje gång jag ska sätta igång det så måste jag starta grillen. Det är lite krabbigt, va? Och den här är fantastisk alltså. Det är riktigt, riktigt bra kvalitet. Jag tror att Prylteknik tar 2 av 5 för den här. Och det är värt besväret. För tänk vad det kostar att lämna in bilen om du ska felsöka. Det är ju en rökmaskin. Det är som indianerna, de skickade ut rök i sådana här grejer. Man kopplar de två till batteriet. Och så kommer det ut rök där. Hälla på lite babyolja där. Så har man en sån här som man kör in i en vakuumslang eller någonting annat. Eller så börjar man ute med luftmassamätaren. Och så kopplar man in den här stora tjofräsen. Och den anpassas beroende på hur stor slangen är från luftmassamätaren. Det här är ett superbra verktyg. Har de inte en sån här på en verkstad så är det dåligt alltså. Det ska man ha. I det här paketet så kommer det också några pluggar. Och de är lite intressanta. Jag vill bara förklara hur det funkar väldigt, väldigt kort. För jag har redan pratat alldeles för mycket. Om man ska testa en bakomslang så är det en sån här. Nu är det ju inget hål i den här slangen. Men bara för exemplet skulle jag ta fram en liten slang. Så stoppar man på den här. Och så ska ju röken komma ut där naturligtvis. Men om man misstänker att det är en läcka här. Så kan man ta en sån här liten fnutt som följer med i paketet. Stoppa in den där. Så. För då kommer röken ju inte längre än dit. Och då kommer den att leta sig ut där det finns ett hål i den här slangen. På så sätt så kan man testa. Låt säga man vill testa halva systemet först. Så sätter man en plugg
halvvägs. Och sen testar man halva systemet. Och sen så säger man, det var inget fel där, så börjar man från hälften och tar andra hälften. Så det är väldigt, väldigt smidigt. Så. Det var väldigt smart. Ja, det är smart. Och jag blev förvånad. Jag hade inte förväntat mig att den här maskinen skulle vara. Den kommer i ett riktigt schysst paket. Och det spelar väl ingen roll vilket paket den kommer. Men den var faktiskt betydligt bättre. Det är ju inte någon sån här Kina-produkt naturligtvis. Men den var riktigt, riktigt bra alltså. Och jag slipper grilla varje gång jag ska. Innan min, för er som inte vet. Jag har byggt en egen. Då tog jag grillkol, stoppade ner och sån las eller en trasa med olja på. Och så slängde jag ner så blev det rök. Som jag skickar ut genom. Det här är ju 10 gånger enklare. Nåväl. Så en röktester är riktigt, riktigt bra att ha. Och nu vandrar vi neråt prismässigt. Nästa. En sån här. Detta kallas för en multimeter. Och jag har ingen bra sån här. Så det här är den bästa jag har. Eller det blir den enda jag har. Det är någon Biltema 27. Men det funkar hyfsat bra sådär. Jag hade ju önskat att jag hade haft en riktigt bra sån här. Men nu har jag ju inte det. Så det får ju bli den här varianten. Den har lite olika funktioner. Bland annat den här. Summa. Så summa om man har kontakt mellan de här proverna. Och den har volt och ohm och växelström och likström och vad det nu kan tänkas heta. Kostar 120 spänn på Biltema. Funkar bra till det mest elementära. Men det finns bättre apparater än den här naturligtvis. Jag använder ofta en sån här. Det är ett ESD-armband tror det heter. Och jag tror inte att det behövs till bilar. Men för säkerhets skull så sätter jag den här på jord. Och sen så har jag den här formen när jag rotar med styrboxen. Naturligtvis kopplar jag ut batteriet först då. Och det är bara för att jag kommer från datavärlden. Och i datavärlden så rotar man inte med ramminne eller någonting annat utan att koppla på en jordad kabel. För då finns det risk att man sätter sån här ström. Ja, att det blir fel helt enkelt då. Okej. Nu är vi nere på det riktiga billiga tillbehöret. Till den här så har jag några så kallade prober. Och prober, det är en liten grunka, jag lägger den där. Det är en liten grunka som om man ska in i ett kontaktstycke där det inte finns plats. Säg att man ska in där i den, så kan man skicka in den under där. Så. För att den där proben är så tunn att han går in under och sen så kan man koppla på en krokodilnäpp eller någonting annat på den. Så de här proberna har jag lite olika varianter. Och de här kan man göra av svetstråd. Man kan göra dem av precis vad som helst. De här, jag vet inte var de kommer ifrån. Jag tror det är något. Kvitta vad det är för något. De är väldigt, väldigt tunna. Och de går in överallt. Och de är väldigt bra om man ska mäta kortslutning på en kabel. Ska mäta mellan styrbox och en sensor exempelvis. Är det kontakt mellan dem? Är det kortslutning mellan dem? Så måste man ha såna här prover. Och man kan göra dem av precis vad som helst som är ledande. Så! Jag har ett helt gäng sådana här krokodilkillar. Krokodilnäbb. Och jag har fler. Jag har en hel sån ask full med sådana här näbb. Näbbar. Näbb. Näbbs. En näbb, flera näbbar. Näbb. Näbbor. Näbbor. Jag vet inte vad det heter. Och de använder jag för att, dels för att ansluta den här. Jag har ju gjort som så att den här, den passar in i där så att man kan ha den sittande så här. Men annars kan man klämma fast den med en krokodilnäpp. Och här har jag lite olika varianter. Här har jag en plus och en minus till en sladd som jag kan koppla på precis vad som helst. Jag har en plus och minus som går till flatstift. Och jag har en, ja det här var bara en minus som går till en sån tjofräsa. Så att det går ju liksom att göra hur många, jag har en hel låda full. Jag tog bara upp ett litet potpourri. Det franska. Oj. Oj. Oh man. Det betyder häst. Ja. Okej. Sist. Men inte minst. Så har jag en sån här. Och det här är faktiskt en rätt så trivsam liten grunka. Det är ju faktiskt en glödlampa. Det är en H1. Tror jag den heter. Ja, den H1. Och om man använder en sån här. Jag tror vi lägger den här istället. Då. Slipper vi ha den här texten. För jag ska återkomma till den texten. Om man har en sån här och mäter på en kabel
så hör man att man har kontakt genom den kabeln. Alltså man säger att detta hade varit en kabel, en sladd. Så hör man att man har kontakt genom den. Men tål den en belastning? För säg att det här hade varit en fransk bil. Eller en italienare eller något annat. Där de eller en Volvo också. Nya Volvo har ju jättedålig kabel här, va? I alla fall vissa modeller. Så kan man få en dålig kontakt om man hör inte på den signalen. Om den är här hör man. Har jag signal eller har jag inte signal? Alltså, är det förbindelse däremellan eller inte? Så emellanåt så behöver man mäta. Kan jag belasta den här kabeln med någonting? För att mäta den? Ja. Genom att använda en sån här lampa som testar. Den här är på 55 watt. Och det betyder i ohm. Ja, det vet jag inte. Men det kan man ju räkna ut hur mycket ohm det är. Så att man ska ju inte, man ska vara försiktig när man testar på det här sättet. Men på det här sättet så kan man få, om du skickar ström genom en kabel och får den lampan till att lysa, då är den kabeln bra. Därför att det krävs en viss tjocklek på kabeln för att kunna överföra strömmen för att få 55 watt att lysa. Det kan vara som så att multimetern säger, ja, det är kontakt mellan dem, men kontakten är inte tillräckligt bra. Och det betyder att då kommer inte den lampan att lysa. Så det här är ett superbilligt verktyg. En sån lampa kostar 20 spänn på Biltema. Och en sån här sladd, det är någon gammal högtalarsladd. Den är inte så tjock, man kunde ha haft lite tjockare kanske. Och man kan ha krokodilnäbbar med. Men det här är ett superenkelt verktyg att testa en kabel på. Tål den kabeln belastning? Eller tål den kabeln belastning inte? Inte belastning. Jag tycker det är roligt att säga det tvärtom. Ja, jag vet. Du som är värsta språkpolisen i vanliga fall. Nåväl, jag gör ju den här videon för dyrska raf naturligtvis. Men jag har lite hjälp faktiskt. Dels så har ju Prylteknik gått in och sponsrat med de här inga grunkorna. Och jag har hjälp av Christian, inte brorsan, det har vi pratat om innan, utan den andra Christian uppe från Värmland, från Car Service i Värmland. Och Christian, han är kanske inte med just nu så mycket, annat än att jag bara rådhör med honom, vad tycker du och så vidare och så vidare. Och han kommer med tips och idéer, men lite längre fram så kommer Christian att komma in i den här bilden, därför att då ska vi gå igenom varje del för sig. Och vi börjar förmodligen med luftmassemätaren. Hur funkar, vad är det för mening med luftmassemätare? Vad gör den? Varför finns den där? Och om den inte fungerar, vad får du för resultat? Och vad ska vi göra åt det? Om den inte fungerar. Så att, detta var ett första inlägg i debatten om motorskolan. Nämligen vilka verktyg. Naturligtvis behöver man en skruvmejsel eller en skiftnyckel. Eller kanske inte skiftnyckel. Men någonting annat. Man behöver de här traditionella verktygen, men detta är lite specialverktyg som man behöver just när det kommer till att felsöka en bil. Den här motorskolan är ju en amatörskola. Du kan inte förvänta dig att du ska vara fullfjädrad mekaniker när du har gått min lilla motorskola, för det blir du inte. För jag är ju inte det. Man får inte diplom. Nej, du får ingenting faktiskt. Utan Det är ju liksom på amatörplanet ändå här. Men jag vill inte gå för mycket i detalj. Därför att vi skulle kunna börja prata om oscilloskop och sinuskurvor och fyrkantskurvor och trekantskurvor och allt vad nu det. Men det ger ingen mening av två skäl. Ett, jag vet inte vad jag pratar om. Två, det är liksom inte det den här skolan syftar till. Vill du verkligen bli elektronikmekaniker eller något annat, så kan du gå den utbildningen. Det tar 3-5 år eller någonting sånt där. Och det här kommer att ta 3-5 avsnitt istället. Så det, man kan inte förvänta sig att bli fullfjädrad mekaniker efter den här skolan. Men man kan få ett hum om att hur funkar det här? Vad ska jag tänka på? Om den säger så här, då kan det vara det. Om den säger så här, så kan det vara det. Så, men några saker som jag skulle vilja testa kanske i fortsättningen någon gång. Det är någonting som heter en sensorsimulator. Där man kan skicka. Nu vet du, nu blir det lite nördigt. Jag ber mig ursäkt för det. Nej, det gör jag inte. Det blir lite nördigt. Ja. Man kan skicka signaler till styrboxen som säger att jag är en ABS-givare. Och jag har gett dig den här signalen nu. Och så kan man titta på sin
krunka och säga, hur gick den signalen genom styrboxen? Gick den signalen, alltså reagerade styrboxen? Nej, det gjorde inte. Okej, då är det fel på styrboxen, för den borde reagera när man skickar in en given signal i den. Det här blir till att dra det lite väl långt. Men det finns sensorsimulatorer. Jag vet att de har det på prylteknik. Men det är ingenting som jag kommer att visa i det här avsnittet. Eller i något avsnitt, tror jag. Kanske på slutet då. Någonting som jag inte har liggandes här, men som nästan är ett måste. Det är bränsletrycksregulator, eller bränsletrycks... Mätare. Bränsletrycksmätare. Och det är inte så att alla fel i en bil är inte relaterade till bränsletrycket. Men man kan relativt snabbt avgöra om det är fel på bränsletrycket. Genom att koppla in en mätare och säga, ah, bränsletryck, okej, tumme upp. Behöver inte fundera mer på det. En annan grej som jag också använder relativt frekvent, det är en vakuumtestare där man kan testa olika don som är sådana här vakuumdon, så kan man se, funkar den som den ska? Släppa den igenom vid rätt tillfälle och spärra den vid rätt tillfälle. Så att vakuumtester och bränsletrycksmätare kommer jag att visa hur man använder. Men den här sensorsimulatorn eller vad heter det, signalgenerator, det tycker jag är till att dra det lite väl långt. Och jag är ju som sagt inte expert. Christian är jätteduktig. Eller Christian. Han är ju jätteduktig och prylteknik är ju superduktig. Så. Men vi måste hålla det här på en vettig nivå. Så där någonstans går gränsen. Vi kommer gå igenom alltihopa. Vi kommer gå igenom hur man testar med en OBD-mätare. Med en vanlig multimeter. Eller om det finns något annat sätt man kan testa saker och ting på. Så att... En amatörskola för dig som vill lära dig mer om datorer, om motorer, inte datorerna. Och ja, så syftet med detta avsnittet, det var att ge dig en liten inblick i vilka verktyg som jag använder. Sen finns det ju proffsen och de använder säkert, ja, de använder liknande grejer. Men de kanske har något till, vad vet jag. Men nu gör jag det här på mitt sätt och det blir så här jag kommer att testa varje grej. Ja. Och så småningom här så kommer vi att börja på vargen. Jag ska bara få igång den först. Han står här. Om man tittar ner här så saknar han just nu insugningen eller insuget. Och vevhusventilationen. Därför har jag plockat ner allt det här. Och det kommer en särskild film om det här naturligtvis. Men vi ska ta isär alla de här grejerna. Vi ska mäta potensspolarna. Hur ser de ut? Vi ska mäta på luftmassamätaren vad den nu är. Ja, den ligger där ute. Vi ska mäta på alla de olika, inte alla, men vissa av de olika sensorerna som finns här inne. Framförallt de som har betydelse för ECM:en. ECM:en är den här grunkan. Den som ligger där. Det är alltså motorstyrningen och all trafik genom en bil idag går genom motorstyrningen. Och den som heter SEM, Central Electronic Module. Men i det här fallet så är det mycket ECM där borta. Jaha. Det var allt. Snyggt, jag älskar. Ja, vakuumslang. Jaha, det var allt för denna gången. Har det gått så länge. Så ses vi snart i motorskolan del 2 eller 3 eller vad det nu blir nästa gång. Jag måste ut redan. Yes, ha det gott. Vi ses snart. Hej då. Oh, han har luktat.